Vårfisket efter Emåns havsöringar har långa traditioner på Ems herrgård. Här startade ryttmästare Gustav Ulfsparre ett organiserat sportfiske redan 1926. Och genom åren har många sportfiskare återvänt till sitt fiske på Em. Dagens fiskare är säkert mer tekniskt utrustade och kanske även kunskapsnivån högre än hos de första fiskarna. Men passionen och glädjen är lika stor nu som då. Yes! Så jävla skönt! Gammalt möter nytt är ett passande tema för fisket här. Och vi får under två säsonger följa såväl gamla som nya M-fiskare på deras fiske efter våröringen. Minnena finns bevarade hos de äldre fiskarna, men kulturen lever vidare främst genom dagens och morgondagens fiskare som blir de viktiga kulturbärarna för framtiden. Premiären 2013 bjöd på en riktigt sen och bister vår. Och fiskarna möts av sorgens budskap då Göran Ulfsparre, tidigare fiskeförvaltare på M, och Gustav Ulfsparres son nyligen har gått bort. Dagen innan årets premiär hålls en minnesceremoni för Göran. Och det gråa vädret med snöfall och hårda vindar avbryts plötsligt. Och solen skiner på en klarblå himmel. Smålands husarer tillsammans med familj, vänner och M-fiskare har samlats för ett sista farväl. Den betydelse Gustav och Göran Ulfsparre haft för att värna om Emåns havsöringar går inte att beskriva. Men en känsla av detta får man när man möter alla som samlats för att hylla Göran och dela gemensamma minnen. Alla de rosor som släppts ned i vattnet får symbolisera de öringar som genom åren återvandrat ned till havet efter att ha slutit livscykeln. Allt tack vare Görans brinnande engagemang och viktiga arbete. Dagen efter minnesceremonin har den bistra kylan återvänt. Och trots lite solglimtar är det svåra förhållanden. Men så är det att fiska premiär. Allt sker på naturens villkor. Och vid den här tiden på året är det som om naturen inte riktigt hunnit bestämma sig om det ska bli vår. Eller om vintern ska fortsätta en stund till. Och just nu känns det som om det definitivt lutar åt att det blir vinter en stund till. Isläget är ganska besvärligt för man måste både kunna komma ner till vattnet och även få ut fluglinan och sin fluga i vattnet för att kunna fiska. I vissa fall får man agera isbrytare för att få en öppning där man kan vada ut. Inte bara fiskarna har svårt att hitta åns vintertröga öringar, utan till och med tidningsfolket har svårt att hitta fiskare med fisk för sitt reportage från premiärfisket. Dagen efter har de få solglimtarna försvunnit och ersatts av en hård och iskall vind och vi bjuds på temperaturer rejält under fryspunkten. Fiskepassen blir kortare och kortare. Och nu krävs det mental styrka för att motivera sig för kampen mot vädrets makter. Linan fryser, ringarna fryser och flugan blir till en stenhård isklump. Men de riktiga fiskarna vet vad som krävs för att ha en chans till att få fisk.
är nog kallaste en premiären jag har varit med på. I alla fall aldrig varit med på när vi har minus 0,8 i vattnet. Och is överallt. Premiären 2014 är som vanligt i den andra halvan av mars. Och nu möts vi av helt andra förhållanden. Borta är den snö och is som gjorde fisket extremt vanskligt förra premiären. Och istället har våren tagit över fullt ut. Det är det här som är så spännande med premiärfiskarna. Som fiskare kan man kontrollera mycket kring sitt fiske. Men vädrets makter rår man inte på. Stränderna kantas av förväntansfulla fiskare. Och förhållandena kan nog inte bli bättre. Inte bara temperaturen i luft och vatten, utan även vattenföringen är helt perfekt. Trots tidig vår i år så är det fortfarande mars, och nattkylans spår syns i gräset under de tidiga morgontimmarna. Men det är premiärmorgon och det dröjer inte länge förrän man ser de vackra formerna av ett böjt flugspö med en premiäröring i ändan av den spända linan. Det är underbart att få möta en tidig vår vid ån och kunna njuta av solens värmande strålar som snabbt bryter ner nattens tunna frosttäcke. En hel del av premiärfiskarna har flyttat sig neråt Home Pool för att fortsätta förmiddagsfisket på den nedre sträckan. Så det är en verkligen fin morgon. Perfekt förhållande i en morgon. Det är länge sedan vi har haft det. Även fisken verkar gilla det för årstiden ovanligt varma vattnet och aktiviteten är hög.
Den här gången har reportrarna från lokalpressen större tur än förra våren. Och nu kan de direkt ge sig på en som faktiskt precis fått fisk och kan berätta om sina upplevelser och vilken fluga det är som gäller för dagen. Fiskegalen. Och min morsans kusin heter det var Olle Spik från Mönsterås. Han hade järnaffär. Det är honom jag kom hit första gången. Nu sitter jag på två buggar för öronet. Det är för lite. En av premiärfiskarna har ett speciellt band till Emån genom sin morfar Göran Ulfsparre som introducerade henne till flugfisket och till Emån. När jag var 9 så tyckte morfar att jag var stor nog att lära mig flugfiska. Han satte ett enhandsspö i handen på mig och ut på plutonbryggan. Året efter fick jag mitt första flugspö i 10-årspresent och sen har det bara rullat på. När jag var runt 18 så tog det fart ordentligt och jag var här och fiskade på våren. Och sen, och om det var året efter eller året därpå igen, så var jag här på min första premiär. Och fick min första flugfångade fisk. Och en liten laxspesa, inte stor alls, något i den storleken. Men jag var lika lycklig för det. Jag tog den upp i fens utanför stenröset. Sen tog det några år innan jag fick mig förtjänat av det här märket. Morfar ville gärna ge mig tidigare, men det är en öring man ska få innan man får märket. Och det höll jag fast vid. Och när jag var 21, efter gymnasiet, så var jag här i 2 månader och fiskade och gick efter Kent som ville lära mig mer om fisket kring M, som man kan säga, som praktikantassistent. Och på slutet så fick jag min första öring. En liten havsöring ute i Home Pool på norra sidan under eken. Nej, den dagen glömmer jag aldrig. Den var inte stor, var inte större än så här. Kan runt 50 cm, strax över 50, 55 någonting. Ja, det var ett fantastiskt minne och morfar var så glad när han fick ge mig märket. Och nu har det varit en otroligt härlig premiär. Bästa premiären på, tror jag det är, 10 år, säger de. Och jag har tagit flertalet fiskar dessa dagar jag fiskat och det har varit riktigt kul. Du är stöten idag. Ja. Är det andra eller har du fått fler? Andra. Ja. Kul. Ja, det är faktiskt. Ja. Ems herrgård och fisket ägs av ätten Ulfsparre genom ett gemensamt familjebolag. Gustav Ulfsparre arrenderade fisket under lång tid och arbetade mycket framgångsrikt för att förbättra livsvillkoren för havsöringen i Emån. Bland annat genom att restaurera igenvuxna lekbottnar. Genom sitt enorma engagemang under över 60 års tid blev arbetet för öringen Gustavs livsverk. För att föra arvet vidare bildades 2 år efter hans bortgång Gustav Ulfsparres stiftelse av sonen Göran tillsammans med sin mamma Margareta och sin syster Barbro. Stiftelsens syfte är att bevara och förbättra Emåns naturliga miljö och man arbetar aktivt med forskning och biotopvård längs hela Emån. Ja, 70. 70, ja. Mm. Det var jättefint. Härligt. Tjockt.
jättefin. Ja. Elmotor. Ja, andra öringen idag. Det är bra. Den var fin, den var riktigt fin. Ibland får man på något som känns extra tungt och då blir det en stunds tvekamp mellan fisken och fiskaren. Det kan till och med nästan bli som ett dödläge där man inte riktigt känner att man har kontroll över fisken. Och det är i de här stunderna av adrenalinkickar som våröringsfisket är som bäst. Fin fisk. Oj, oj, oj. Många av premiärfiskarna har upplevt många premiärer i sitt liv. Och givetvis finns det speciella fiskar man kommer ihåg. Det är sånt som händer. Det var en rejäl fisk den. Ja. Så är det. Jag kommer ihåg den första fisken jag fick när jag fiskade. Det var 1973. Jag kommer ihåg, jag åkte hit och jag var faktiskt ensam här. För min fiskekompis, han kom inte med då första gången jag var här. Och man vågade liksom inte börja fiska här då. Och där fanns ju ingen, det var ju Gustav Olsparre då som var här. Och man hade ju hört att man skulle ha respekt för han. Så det tog lite tid innan jag hittade han. Och sen sa han till mig att gå nu ner och ställ dig i homepool. Där ska du fiska. Ja, och så gick jag dit och fiskade i homepool. Och jag kommer ihåg, jag fick ganska snabbt en öring på en 3 kilo ungefär. Och tog in den och var jättelycklig och fotograferade den lite grann och sånt. Och sen efter en stund så gick jag ut igen och fick på min livsfisk. Jag har aldrig fått en större. Det är inte, jag har fiskat där så många år. Det känns väldigt konstigt att fortfarande är den min största. Den vägde 10,8 kilo. Och jag minns så väl att efter en stund så var det gott om folk som gav mig en massa goda råd och jag skulle landa den här fisken. För själva drillningen minns jag inte mycket av, men jag minns fisken och den var fantastisk alltså. Emån är ju ett fantastiskt flugfiskevatten och de här inbjudande polerna här. Och här är ju ingen större trängsel på folk. Det är, och, ja, det är perfekt fiskeplats som man gärna vill återvända till. Några veckor efter premiären, i början av april, har vårfloden ofta kommit igång. Och nu krävs det ibland lite spektakulär vadning för att komma i position, så att man kan fiska över sina favoritplatser.
detta. Visst är det spännande att få en fisk. Men fisket i Emån har så många fler dimensioner. Kanske är det det som gör fisket här så speciellt. Gult, orange och svart och en djungelkock. Jaha, Emån. Det är mycket tradition. Havsöring. Avkoppling. Vänner. God mat. En god whisky. Det är någonting man vill komma tillbaka till och någonting som man vill drömma om vinterkvällarna när man sitter och binder flugor. Och i år så är det 9:e året som vi är tillbaka här. Och det är alldeles fantastiskt. Naturen har vaknat och blåsippor och vitsippor markerar att något är på gång. Dagarna blir längre och längre, men nätterna är fortfarande kalla. Det känns lika underbart varje vår att få vara med när naturen vaknar till liv igen. Närheten till det kalla havet gör att vårens ankomst här på Em blir en utdragen process. Men desto mer hinner man njuta av den. Home Pool är en fantastisk pool med mycket karaktär och många spännande fiskeplatser. Och i just den här poolen och just i det här ögonblicket kanske det skapas nya minnen för framtiden.
Tänk vad spännande det är att få sin första fisk på en. Och minnet av den här fina blänkaren kommer säkert att finnas bevarat för lång tid framöver. Härligt. Så ska det vara. Ja, att fiska i M, det är ju en pojkdröm, helt klart. Jag har varit överallt och fiskat, höll jag på att säga. Jag har varit i Argentina, jag har varit i Ryssland och fiskat. Man kan få 15-20 fiskar, men att fiska öring på våren i M och få en fin öring, det är speciellt. Jag började fiska 2010 och har varit återkommande varje år. Men det var min första öring. Det känns riktigt, riktigt bra. Det trevliga och speciella med fiskarna på M är att det är en härlig blandning mellan gamla och unga fiskare och välkända profiler och nya bekantskaper. Vi högg ju tre stycken efter vartannat. Fint, va? Ja, det är idag fiskar de fullt de flesta. Efter tre så dåliga premier. Här finns den unika kultur och de traditioner som genom historien byggts upp. Och i mötet mellan fiskarna överförs denna anda och kanske även utvecklas vidare. En del fiskar troget och regelbundet varje vår och höst i Emån och andra kan göra långa uppehåll för att sedan återvända till Em för att mötas av alla minnen. Och ibland kan dessa sträcka sig långt tillbaka i tiden. Ja, jag kom hit första gången i maj 1960 och jag var då 13 år och skulle fylla 14. Och då blev jag ju rodd utav gamla ryttmästaren Gustav Ulsparre som tyckte han skulle ta ut mig. Och det var ju nere vid länsorna där nere, längst nere. Och då rodde vi och då hade jag ett glasbö som jag hade på den tiden. Och gjorde ett kast. Jag minns mycket väl han sa det där var ett mycket bra kast. Så han, du kommer få fisk. Och pang, det högg på. Och jag fick en havsöring där som var på mellan 2-3 kilo. Och det var ju för mig en mycket, mycket stor upplevelse. Och det bär man ju med sig hela livet, en sån upplevelse. Detta var alltså i maj 1960. Och jag var 13 år och skulle fylla 14 år. Gustav Testrups föräldrar var något av pionjärer inom laxflugfisket i Skandinavien och hade redan på 60-talet fiskat i många av våra laxälvar. Här på M var de mycket framgångsrika i sitt flugfiske efter våröringen. Var hittade du det någonstans? Ja, det var men det var i Småland någonstans. Ja, så spontana möten mellan fiskare som genom Emån känner en stor gemenskap är något som gör denna plats speciell. Här uppstår dessa möten nästan var som helst och när som helst. Är man på väg över bron kan man stanna till mitt på bron eller intill bron eller på vägen mot herrgården eller egentligen var som helst efter ån. Den blir bra. Den blir bra. Dålig för oss. Det är Niklas som äger. Timo. Flytt in hans okrönte riddare. Det är inte bara människor som möts på M. Utan i Seapool möter M-ån havet. Och ljuva toner uppstår. I denna ganska grunda havsvik samlas fisken som är på väg ut i havet. Och möter då blänkarna på väg upp i ån. Det här är en speciell plats och en del av fiskarna älskar den och andra har svårare att ta till sig den.
Man är i alla fall överens om att det är en riktigt bra pool. Så ställ dig. Det är svårvadat med väldigt hala stenar. Och fisken kan i stunder vara väldigt skygg. Men det är något speciellt att stå i den sista utdöende strömmen med Emåns vatten och samtidigt se havet öppna sig och känna dyningarna rulla in. Ibland är det vindstilla och alldeles underbart väder. Och för varje steg man tar ut mot havet känns det som man försvinner långsamt ut i det oändliga. Då är det lätt att glömma bort att ibland utsätter naturen fiskaren för oerhörda prövningar just här i Sea Pool. Och man kan få kämpa hårt bara för att kunna stå upp. Ja, jag och min gode vän Victor, vi bestämde oss förra hösten för att åka hit till Emån. Och det var första gången, var verkligen häftigt. Och det är nu man då här för andra gången och testa på vårfisket då. Och det är fantastiskt roligt att vara här också och få gå längs med stigarna och under ekarna och kolla och fiska varenda pool. I slutet av april så har även våren kommit igång på allvar vid den. Solen värmer skönt och fåglarna signalerar ankomsten av en ny tid i naturen. Stelfrusna snokar söker sig ut i vårsolen för att få fart på sina kroppar. Och det är inte utan att man som fiskare känner sig lite som snokarna. När vårsolen värmer mot vadarjackan känns det som om man vill ringla sig fram mellan fiskeplatserna. Den här tiden så kommer Emåns övervintrande öringar ner mot havet i stora flak och samlas upp vid lugnare partier av ån. Oh.
92 centimeter. Yes! Så jävla skönt! Vårungsfisket på M är ju ett fantastiskt fiske med enorm variation. Allt från nystigen blank havsöring till backande havsöring i fantastisk kondition ofta, speciellt hannarna. Aldrig någonsin varit med om havsöringar på vårfisket som inte är blank då i den här konditionen. Otroligt starka och otroligt kampvilliga. En dröm att få på kroken. En fantastisk fighter som sagt. Jag fiskar min fjärde säsong på M. Andra säsongen på vårfisket, har mest lagt fokus på höstfisket tidigare. Det spännande vid den här tiden är att det även kommer upp mängder med blänkare från havet. Och dessa hittar man speciellt i de nedre delarna av ån, närmast havet. Här möter blänkarna de övervintrande öringarna och de delar på polerna i samförstånd. Stefan har fått en ny favorit i Pike Pool som gav honom den fantastiskt fina öringen. Och med raska steg går han upp till sin favoritplats. Bänken vid Pike är en bra plats för observation och eftertanke. Och kanske kommer man på en ny strategi för sitt fiske när man får fundera lite. Stefan verkar dock inte behöva någon ny strategi, för hans fiskelycka är inte över ännu. Utan som en sista extra bonus mitt i solgasset klipper en av de vilda blänkarna på. Vinterfisken håller sig ganska stilla i lite djupare vatten efter bottnarna och i de absolut lugnaste partierna. Även om den stigande temperaturen kan ge dem vårkänslor och få dem att gå närmare ytan och grundare. Oftast fiskar man med mer eller mindre snabba sjunklinor och ganska långsamt. Blänkarna däremot älskar de snabba partierna av ån. Och de går som små torpeder i ytskiktet i vitskummande och grunda forsar. De kommer gärna i små flak som plötsligt ger liv till strömmen med sitt aktiva plaskande. För att lika snabbt ha fortsatt vidare längs ån. Eller kanske vänt åter till havet. Här gäller det som fiskare att passa på snabbt när man ser aktivitet på ytan. Ut med flugan bara och chansen är god. Eftersom blänkarna gillar att jaga efter flugorna. Vid fiske efter blanköringarna fungerar både intermediate och flytlina bra. Här kan flugan med fördel fiskas lite snabbare. Första öring, det kommer jag aldrig att glömma. Det var i augusti för massor av år sedan här. När jag var helt grön och kom hit första gången. Allra första gången jag fiskade här nere på M. Så fick jag en havsöring på nästan 80 centimeter här uppe precis bakom oss. Uppe på Pike Pools nacke. En väldigt, väldigt varm augustidag. Och det kommer jag aldrig att glömma. Och Göran kommer jag ihåg, kom och hjälpte mig att landa den där fisken. Det minns jag som igår och det behöver man ju med sig. Vi
Vi är nu i slutet av april och det är tidig morgon och solen har precis gått upp. Som öringfiskare vill man helst inte se solen, men här blir man lite kluven. För visst är det skönt med värmen och visst blir man glad av det. Dessutom ligger fortfarande stora delar av ån i skugga. Och dessa morgontimmar med solfläckar och stora skuggpartier längs ån brukar vara intressanta. Värmen i luften påverkar även vattentemperaturen. Och detta brukar ofta skapa aktivitet hos fisken. Det är vid den här tiden, alldeles i slutet av vårsäsongen, som många av de nya och förväntansfulla fiskarna kommer till län för sitt första fiske. Det här är mitt första besök i Emån och jag har varit inbjuden av min vän Peter som vi har fiskat med ganska många år, men framförallt på andra ställen. Och det är ju naturligtvis ett klassiskt vatten och det är någonting man kanske har haft i bakhuvudet och drömt lite grann om. Jag tycker ju att jämför man så är det faktiskt som att spela golf på St. Andrews. Ja, det är ju verkligen en avslappnad atmosfär och jag återkommer ju gärna hit. När man plötsligt får helmulet en dag så känns det bara som om allt kan hända. Har man dessutom en favoritplats där man haft framgång vid tidigare fisken så känns det extra hett att smyga ut i vattnet. Observation av både egna och andras fångster är kanske den största nyckeln till framgång. Och just nu verkar öringen vara på hugget. En fin fisk har krokats på andra sidan. Fan, han går ända ner. Varje fångad fisk är viktig på flera sätt. Kan man registrera fisken, fångstplats, vattenstånd, väder, lina och fluga i sin interna databas, det vill säga minnet, så har man mycket till godo när man möter liknande förhållanden kommande år. Fisket här på våren handlar ju mycket om att pricka rätt när fisken börjar vandra neråt. Rätt vattentemperatur och rätt vattenföring och sådana saker. Och den här gången har vi verkligen lyckats pricka rätt och landat 9 fisk hittills på 2 dagar. Och igår lyckades jag faktiskt med bedriften att fiska fullt, 6 fiskar på en dag. Och det är någonting som jag kommer komma ihåg. Första fisken jag fick här, det var den 14 maj 99, om jag inte minns fel, och den tog jag alltså här ute i homepool då, från södra sidan. Jag utvalade på en sten längst upp i poolen och hade rätt mycket lina ute när den högg. Det är något som man minns än idag. Flugan som jag fick fisken på var en enkelkrokad M-silver som jag själv hade bundit och fisken vägde 6,4 kilo.
Solen går ned och det är en av dessa magiska kvällar vid ån. På väg ut på bryggan vid Ankarkrona pool för ett sista fiske måste man bara sätta sig ner och minnas. Min första hemmaöring, den minns jag mycket väl. Det var första gången jag var här någon gång i mitten på 90-talet. Och det var sent på säsongen, det var en bit in i maj, men ändå mycket vatten, 70 kubik och ganska varmt, 11 grader. Och det var här längst ut på Ankarkronabryggan som jag stod och meta. Och på lång lina så högg den rejäl fisk, den kändes riktigt stor på det myckna vattnet och det var mycket riktigt en riktigt fin blanköring och jag höll på med den en stund och Göran Ulfsparre såg det hela så han kom ut här och när jag fick in den alldeles här bakom mig då klev han bara rätt ut med finskorna och klöpt den där fisken och vi beundrade den där, det var en sån här med bara några få prickar på, helt nystigen, dryga 4 kilo tror jag vi vägde och vi bara beundrade den där innan vi släppte den. Emåns högkvalitativa fiske efter den unika storvuxna havsöringsstammen har inte kommit till av en tillfällighet. Nej, det är resultatet av ett målmedvetet arbete med kontinuerliga insatser för att förbättra öringens lekmöjligheter och levnadsvillkor. Det finns flera organisationer och föreningar som arbetar med detta längs hela Emåns system. Och nere vid M är det Ms herrgård som under årtionden bedrivit detta arbete. Idag sker arbetet genom att man under en period på sensommaren anställer ett antal biotopvårdare för att genomföra årets insatser. Jag heter Anders Elfström och har fiskat här på M sedan tidigt 90-tal under Ulfsparre-tiden bland annat. Och mitten på 90-talet så började jag då med biotopvård och då hade vi Andreas, jag och min son. Vi hade en egen pool, vi hade Island Pool som vi höll på med varje sommar. Och det är väldigt stimulerande arbete. Det är tungt men det är roligt. Man vet att man åstadkommer någonting. Och nu är vi här uppe då, Kvarnkvillen som en gång i tiden gjordes vid då för man skulle få fallhöjd här ner till gamla kvarnen. Men nu är inte det aktuellt längre så nu återställer vi den till ursprungligt skick. Och jag har då min lille vilde här som är 4,5. Det andra året han är här och tredje generationen så vi får hoppas att han också kommer börja fiska här om några år. Inför varje satsning analyserar man var behovet är störst och koncentrerar årets insatser på detta område. Det kan handla om inom vilka delar av ån man arbetar, vilka arbetsmetoder man använder och vilken del i öringens livscykel man vill rikta in sig på. Nu har vi frilagt lekruset här, spolat bort växter och slam som har lagt sig på botten. För att få fram det fina lekmaterialet som finns under all växtligheten här. Det gör underverk med den här apparaten. Det är tungt men det blir bra. På EM har man under lång tid biotopvårdat i huvudfåran och underhållit öringens lekområden och lekbotten. Genom att rensa bort vegetation och avlagringar som täcker grusbäddarna som är så avgörande för en lyckad öringlek. I fjol startade vi ett nytt projekt som syftar till att titta på öringens miljö i nästa skede i livet. Alltså när den väl är kläckt och ska etablera sig som yngel. Och då behöver öringen grunda snabba, skyddade och lite oregelbundna strömmar. Och det vi i första hand tittar på då är alla de här sidofårorna som finns till själva huvudälven. Och detta är ett exempel på en sådan, smedstugekvillen, som vi åtgärdade i fjol. Resultatet ser väldigt lovande ut. Och ni kan se här också att här har öringen skydd både från solen genom beskuggningen från träden
Den har mycket block och sten att gömma sig bakom och vegetation, rötter och så vidare i sidan på kvillen. Här är den öringen skyddad från många av de predatorer som finns i huvudfåran. Och den långsiktiga målsättningen med det här projektet som har fortsatt i år då, det är ju att öka andelen utvandrande havsöringsmolt ur Emån och på sikt då generera mer vuxen fisk tillbaka till ån. Varje fotsteg man tar längs ån sker på historisk mark. Emåns vatten söker sig mot havet i sitt eviga kretslopp. Fiskare kommer och går och öringen genomför sin vandring och fullbordar sin livscykel. Trots att mycket i människornas värld idag är under snabb och ständig förändring så känns det som att här på Em kan man gå ner i varv. Här har tillvaron ett behagligare tempo och det mesta är direkt knutet till naturens egna regler. En av de mest klassiska poolerna på Em är Home Pool utanför herrgården. Och när man fiskar här känner man verkligen historiens vingslag. Speciellt om man sätter sig vid bänken under ekarna och ser den djupa gropen. Här har förväntansfulla fiskares vadarkängor ivrigt skrapat och lämnat ett bestående avtryck. Och kanske är det dina skor som nästa vår fortsätter att nöta marken under bänken.